Akademisk högtid med Sandra Pennbrandt, professor i vårdvetenskap med inriktning arbetsintegrerat lärande, AIL. Hon tittar in i kameran och presenterar sig. Jag heter Sandra och jag är professor i vårdvetenskap med inriktning arbetsintegrerat lärande. Fokus i min forskning är att stärka hållbar hälsa, förebygga stress och att skapa förutsättningar för ett livslångt lärande, både i arbetet men även i utbildning. Och vem är jag? Jo, jag har ett förflutet som sjuksköterska och vårdlärare. Jag vill göra gott. Jag vill att människor ska ha det bra. Jag tycker det är jättespännande och intressant att få ta del av andra människors livshistorier. I bild syns Sandra Pennbrandt lösa korsord och läsa en bok. Det som gör att jag kopplar av och känner ro och andrum i tillvaron, det är att lösa korsord och att läsa detektivhistorier som Sherlock Holmes. Och det är det här med att lösa problem som jag tycker är så spännande. Precis som i min forskning. Du har just lyssnat på ett inslag från Högskolan Väst.